Härmed tillkännages att följande medlemmar av vår församling har avlidit. Britta Margareta Hellander, 81 år, 11 månader, 11 dagar. Nils Bertil Isaksson, 95 år, 8 månader, 26 dagar. Märta Linnea Jönsson, 98 år, 6 månader, 19 dagar. Nils Ove Nilsson, 82 år, 4 månader, 17 dagar. Anna Stina Persson, 85 år och 18 dagar. Olli Linnea Gunborg Svensson, 92 år, 8 månader och 7 dagar. Vi ber för de sörjande, Herre, och vi ber för de avlidna att ditt eviga ljus ska lysa för oss alla i evighet. Amen.